Men it's like gonna good enough. So you Månäsan, det handlar om. Jag var 33 år gammal när jag sålde min lägenhet, allt jag ägde, blocket, för att bygga på den här drömmen. Hej, Svalan! Vet du, den här tror jag är den barn jag skrev på. Det har jag någon minne av faktiskt. Fan, vilken... Jag fattar. Det är bra. Bra, jag försöker klä på mig. David, kolla, han har gett mig någon mick utan gänger. David har gängpaj. Gängpaj. Tydligen så har jag letat mig in i hans URL också. Vadå då? Det är hans URL som står det fia. Vadå? I hans URL alltså? Mm. Okej. Okay. Ja, du ser. Eller... Är det David som har skrivit lite själv som han inte vill erkänna? Ja, det skulle kunna vara så han sitter URL-kodar. Eller så är det bara slutskott. Men man får välja själv om man tror. Alltså, då, vad är det här? Det där är, kallas frukostlåda. Så det är skit i min frukostlåda. Det är lite som den på kvart. Sorry. How are you? Snygg tröja. Tack. Ja, det är verkligen en tröja. Den var liksom tjock. Lite tjock. Verkligen en tröja. Ja, det är verkligen en tröja. Jag tror det först var lite mer så här fladdrigt liksom. Hur går det? Skitbra. Monterar vi ner hela månen? Jag har glömt skruvdragen här på mannen. Har han? Så han slävar bort den här muttern också. Typiskt dig. Och så har han slängt in Fia i någon kodsträng där. Det är inte Davids dag idag. Du, är det något annat eller som nej, men du behöver prioritera med flytten och så? Jägaren! Jag säger ju det. Hur är kaffesituationen? Kanske är det dags att börja gå lite på hockey om att han bara sitta på kontoret och säga att man är djurgårdare. Jägaren! Ja, så jävla bra. Kalle? Kanske är det dags för dig att ladda ner spelschemat. Jag undrar om man ska... Jag har gjort det. Bra! Carl, jag undrar om man ska utveckla och designa i samma steg. Du är djurgårdare va? Ja, man kan ju. Ta jag den här muggen då, David. Ah, fan, det är två likadana. Ja, David, jag kommer vara jätterolig att filma nu. Måste skriva lite här. Jag kanske ska ta en litet rundvarv så vi får lite bra content. Vi håller ju på att flytta. Vi ska flytta till våning 5. Nej, 6. Våning 6. Rospiggen kommer vara med och hjälpa till på den här flytten. Camilla håller på att riva kontoret, packa ner, slänger. Nej. Så här pågår det liksom lite grann en, ska säga, en liten work collab. Det är väl det enda stället man kan sitta lite ostörd. Allting är uppmärkt här med. Så rospiggen vet plan 6. Det är viktigt så de inte springer till fel våning. Och sen vilket rum. 3. Namn. Vadå? Vad är det för? Jonathan. Ja. När Camilla säger något, om hon säger hoppa, då hoppar du. David. Säger hon kryp, då kryper du. Okej. Var det du? Fan vad... Men Camilla, du misstänker David. Ja, den är trasig här. Nu har ni tagit sönder den här. Jag sitter där inne och gapar dem. Glömt skruvdragaren. Ja, det gör vi. Det är inga problem. Det känns... vi får reda ut det som är fel ASAP. Och sen är det ju viktigt att vi inför fakturering. Den har dragit med hans kontaktuppgifter till dig precis nu. Och sen så... David, kan du stänga till dörren där lite bara? Schysst, tack. Eller du måste tyvärr vara på andra sidan dörren.
håller på och ringer och följer upp våra kunder. Jag har en lista här med 10 kunder idag som jag behöver följa upp. Pratar lite fakturering här nu med en kund. Där vi på kunderna vi har retainer så skickar vi ju den retainerbudgeten i början av månaden i förskott. Och sen så de timmarna som vi till exempel, så här overflow-timmarna som går utöver budgeten fakturerar vi ju i efterskott. Och då kan det ibland hända att de vill ha kanske de här fakturorna på olika, vad ska man säga, referensnummer eller olika adresser. Det är alltid ett meck med faktureringen. Det är ett väldigt manuellt jobb. Det är extremt svårt att ha det automatiserat och bra. Anton lägger ner jättemycket tid nu på att få alla fakturer rätt månad till månad och projektnummer ändras och så vidare. Ett jobb som Anton gör riktigt, riktigt bra faktiskt. Då har vi ett jädra ilandsproblem här. Jag kan liksom inte bestämma om jag ska ha iPad 11 tum eller liksom 12,9 tum, David. Vad tror du? Därför tycker jag att man behöver ju ha lite så här fingertoppskänsla på supportärendet om det är... Är det någonting annat som ligger här på supporten? Någon nöjd eller kanske någon mindre nöjd kund som vi behöver prata om? Erik, hur är din lunchsituation då? Ja, nu ska jag gå på lunch här då. Fan, sätter jag i halsen. Ska vi gå tillsammans? Ska vi? Yeah. Ska vi börja med sådär månadsfacka? Det tycker du låter som en rolig idé? Ja. Hur gör man bra kaffe då? Hur många skopor har du per vatten? Kolla de skoporna. Nej. Det är alla sinnen alltså, samtidigt. Öga, smak, lukt. Vätskor. Vatten. Ja. Kalle och vätskor är på vatten. Vad kan det vara du i? En bit. Försöker du kränga din soffa? Ja, ingen som köper. Fråga David, han brukar ju köpa en grej. Men jag har lagt upp det med tusen. Hur mycket? Det är väl nästan skänkes liksom. Nej, det är ingen business idé. Du vad dök upp här nu. Det är svårt som kan. Ursäkta, vi har en private conversation. Jag är det hetaste samtalsämnet på hela kontoret. Ja, garanterat. Riktig snackis. Ja, riktig snackis. Mm. Du gillar ju, du är jättenöjd med. Mycket myter. Du vill inte ändra någonting med det. Nej. Carry on. Mytomspunnen, det blir man med barn. Jo, det tänkte jag säga. Alltså, de tre största myterna om Göran, vad är det egentligen? Alltså, är det någon som vet hur det ligger till med de här torkade korparna och kråkarna? Ja, det är just det. Man tror ju att Göran har en kroppstemperatur på typ 37,5 grader eller vad det är, som en normal människa. Egentligen har han ju 67. Det är jättemycket mer. Ja. Är du arbetsgivare eller samarbetspartner? Tryck 4. Nu är ni på en anonym säling. Manatee, det är ett sjölejon, va? Manatee. Sjölejon. Exakt, det är bra. Vi behöver engelsk hjälp kan vi prata om det. Ja. Glömde ni nästan det viktigaste, va? Det här var det med som man kan lyssna på Lille Pump, va? Ja, det var bra.
Action! Vinka? Jag gjorde det första gången. Nej, bara vinka. Ja. Vadå första gången förra avsnittet eller nu? Nej, men nu när du försökte stänga första gången.